Allez, deuxième jour. Donc là, en fait, on va aller nettoyer un bâtiment. Apparemment, il y a une chargeuse qui nous attend. Donc, allez, c'est parti. Visita arrivata, mi spela l'idea d'Ota. Vai, Yuyu Man. Visita arrivata, mi spela l'idea d'Ota. Petite côte massée. Il n'y a pas de massée par ici, hein. Mais bon. Avec. Bon voilà, on ramasse un peu toutes les branches d'iso tombées en espérant pas tomber sur un serpent. Spela lite Dota. Aj, Yuyu Man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Bon là on prend une petite pause, la chargeuse aussi, donc on va se boire une petite bière et puis on va reprendre ça après. Voilà, on va la loger tout le bâtiment en vrai, puis ça va être bien pour aujourd'hui.